Hallå? Hör ni mig? Välkomna hit allihopa. Jag heter Kristina Jeppsson och jag jobbar här på Technicus. Ni får gärna, om ni vill, komma närmare, ni som är där borta. Ja, välkomna, väldigt varmt välkomna hit som sagt. Jag jobbar med ett projekt som heter Creative Momentum som håller till här på Technicus kan man säga. Det är ett samverkansprojekt mellan regioner i 5 olika länder. Det är Sverige, Irland, Nordirland, Finland och Island som deltar i det här projektet. Och det går ut på att stötta personer som är verksamma inom kreativa och kulturella näringar. Genom olika insatser och aktiviteter, som till exempel den här kvällen här idag, så vill vi skapa mötesplatser och vi vill sprida kunskap, inspiration och erfarenheter och förhoppningsvis bidra till tillväxt. Innan vi går in på kvällens tema så har jag lite praktisk information kan man säga. Om man behöver gå på toa så kan man göra det där borta bakom de lila dörrarna. Och sen finns det också en närvarolista som går runt här som jag gärna vill att ni signerar så att jag vet att ni är här. Jag tycker att det ska bli väldigt spännande att lyssna på panelen och på kvällen här, för att jag är själv företagare inom design och har ställts inför många av de här utmaningarna som vi kommer att ta upp. Och innan jag lämnar ordet över till kvällens moderator så vill jag visa en film om projektet Creative Momentum. Det finns också där borta ett informationsbord där det finns lite mer information om projektet och om Technicus och också om Svensk Form och Design i Västernorrland som är med och arrangerar den här kvällen. Så då får ni gärna gå förbi och ta ett papper eller kolla på tidningarna där om ni vill. Igång det här. Creative Momentum Project, supporting creativity across Europe's northern edge. Across 5 regions, the project offers opportunity for creative practitioners to connect and exchange. Creativity is originality. Creativity is thinking and making, a way of bringing the hidden into light. A Creative Momentum project provides support to help foster your creative process. We value your innovation and want to help you explore it. A Creative Momentum project aims to strengthen creativity through collaborative innovation, mentoring and shared knowledge. Creative Momentum Project brings together creative practice, research and policy to support growth and understanding of the creative industry sector. A Creative Momentum Project connects creativity. Find out more on mycreativeedge.eu. A Creative Momentum project is co-founded by the EU Interreg Northern Periphery and Arctic Programme. Ja, Kristina tänker inte presentera dig så att du gör det själv. Anna Fossa vet jag, kommer vara kvällens moderator. Vi kommer ju ha en liten, ja, vi kommer ha inledning här först och sen så kommer det vara en liten minipaus innan debatten som vi kommer ha här efter panelen. Så att, då kan man ju passa på att fylla på lite kaffe och toa om man gör det. Jag kommer inte stå och prata här så mycket länge till utan jag ska bara presentera, ni kommer ju höra mig senare, det räcker nog. Jag kommer presentera kvällens första akt. Ja,
Det var det. Det var det. Det var det. Vilken introduktion vi får. Alltså. Jag behöver inte säga så mycket verkligen. Nej, men det sa väl allt. Ja, det var. Precis. Ja. Men jag kan ju säga lite mer i alla fall. Det är ju en man med många titlar. Magiker, jonglör, utbrytare, komiker, gycklare och hycklare. Ja. Det sista är ju sant. Ja. Välkommen hit, Arkadia. Tack så mycket. Jag inleder med valsång, det känns ju jättebra. Anders Sebring heter jag egentligen och är trollkart i yrket. Och jag måste ju kolla eftersom jag är på TV. Så måste jag ju kolla om det är någon som har sett mig på TV. Det är vuxna så att ni har inte det. No. Du har sett mig. Två. Ja, men det är 2 av 600. Det är rätt bra ändå. Vi har gjort ett barnprogram, jag och några kollegor som går på Barnkanalen på måndagar som är fantastiskt bra, som heter Mysterier. Och jag är kanske lite slagsida i den frågan om det är bra eller inte, men i alla fall. Jag blir inbjuden här och snacka lite grann om det här med företagande och liksom vad det innebär att våga ta betalt för det man gör. Och det är det som är temat här för kvällen. Och då tänkte jag liksom rama in det här med någon form av magisk presentation av vad jag håller på med. Och vad skulle inte passa bättre än att göra någon form av allegori i sagan om ett rep, exempelvis. Det här är alltså ett helt vanligt rep, du kan få undersöka det om du vill. Tack! Och man skulle kunna säga, det är min show, jag hör vad jag vill. Man skulle kunna säga som så här att ett rep kan symbolisera mycket. Det kan symbolisera livet, det har en början, ett mitt och ett slut. Och man skulle också kunna säga att livet som man har skulle kunna delas in i olika delar. Skulle man be någon att dela in sitt liv i 2 delar så kanske man skulle säga å ena sidan sovande tid och vaken tid. Någon annan kanske skulle säga yrkesliv och privatliv. För de flesta människorna så är det ju så att man har två typer. Man har ett privatliv och man har ett yrkesliv. Och när vi pratar med andra människor så är det alltid så att det första för att lära känna någon som vi vill veta, det är vad jobbar du med? Och då har man de där 2 bitarna liksom. Man börjar få lite koll på vem någon är. Men jag upplever att inom den kreativa näringen som jag själv är i, kreativ entreprenör, så har jag väldigt svårt för att särskilja de här 2. Det är liksom lite grann som att man inte alls har det så, utan att man har en enda långt svep. Man vet inte riktigt när man börjar jobba och man vet inte riktigt när man slutar jobba. För att man är liksom konstant i någon form av process. Vilket naturligtvis gör att det är otroligt svårt att ta betalt för det man gör. Därför att hur lång tid tar det? Jag jobbar ju alltid. Hela tiden är det ju någonting. Men för någon annan så kanske det är så att chefen säger här börjar du jobba, här slutar du jobba. Men för mig då, som inte har en arbetsdag som ser ut så, då kanske jag tar början och slutet. Och så lägger jag dem någonstans där jag tänker. Och sen så bara kör jag. Ni vet den där känslan av att aldrig, om man är, det kallas för flow, och man bara öser på, och sen när man tänker att nu är det nog läge att lägga ner, då tar man ändå här och så sätter man, och så är man tillbaks där som man börjar. Och det känns överlag ganska bra, men ibland kan man känna lite grann att som jag skulle väl ha haft någon som sa åt mig, sluta jobba, eller så här mycket är din tid värd, eller någonting sånt där. Att man skulle liksom väl ha haft en chef ibland som bara sa så här: det här är din arbetstid. Och det här är din privattid, så du har koll på det liksom. Och så skulle man kunna göra som en liten habrovink där i mitten, så man håller lite koll på vad det var, så att man har sin chefsrösten där i mitten, och så har man så här, det här är privattid och det här är arbetstid. Nu är det jag sån, så jag har ju väldiga problem med det. Jag har otroliga problem att vara till exempel duktig och kreativ på en specifik tid. Jag vet att 2 på dagen somnar jag. Så det är jättedåligt att anställa mig 2 på dagen. För det är bättre att anställa mig 9 på morgonen. Så då är det jobbigt med en chef då som säger det. Så då är det fördelaktigt att kunna liksom flytta den dit man tycker att här är jag idag. Liksom. Eller kanske bäst bara ta bort den helt och hållet. För man vill ju någonstans vara en så här kreativ entreprenör som jobbar så här hela tiden. Och då kommer vi till nästa punkt då. Ifall att det är så att man hela tiden är i process, man alltid jobbar med det här. Hur ska man kunna värdesätta det man gör? Och då har jag kommit på ett väldigt bra sätt att jobba på. Som jag tänkte att jag ska låta bli valsång här. Jag ska försöka demonstrera detta med ett litet bord här och en tavla. Som jag har gjort här stått över. Ja. Ser ni? Det var ingen som svarade.
öppnar de. Ser ni? Ja! Ja, vad roligt! Ja, precis. Jag är inte på tv nu, nämligen, så det är okej att prata tillbaks. Så att, hemma då är det lite så, men här, helt okej, helt okej. Så, jo, nej, så här att jag, om man tänker sig så här att man har då sin tid och man jobbar med det här med att man hela tiden är i process. Eller det kan bara jag som har det så, men jag tror att många som jobbar som egenföretagare inom kulturella näringar känner det så. Och så ska man värdera sin tid. Och det gör man genom att det kommer ett mejl. Och i det mejlet så står det: tjena Arkadia, vi skulle vilja att du hjälpte oss med en grej. Oj, jag har fått ett jobb. Jag ska skicka en offert. Ah, kanon, jag ska skicka. Det är jättebra. Nu ska jag... Okej, det här. Och då är uppdraget det här. De ska fylla den här ramen, kan man säga. Detta är uppdraget man har. Så man bara, okej, det här ska inte vara så klart. Man visualiserar det. Ja, så här skulle pusslet kunna se ut. Det här kommer att gå hur bra som helst. Jag har värsta idén. Vi kan inte skriva offerten. 10 000. Boom, haha. 10 000, var kommer det ifrån? Känns bra. Okej, skickar man den. Så 10 000 iväg och sen så glömmer man bort den. För att de svarar aldrig på offertmail. Någonsin, aldrig. Inga svar. Man bara skickar mig ett... Och så gör man det. Så ska man boom, det är rätt. Ja, och så plötsligt, bara flera veckor senare så får man ett svar. Bing, vi vill ha din tjänst. Det första som man tänker då är, fan, jag skulle ta 12. Det tänker man. Sen tänker man, ja vad roligt, jag ska få jobba. Jippie, nu har jag ju värsta idén. Jag har den här ramen och den ska fyllas. Och jag har världens idé. Men nu är det så att för flera veckor sedan som man tänkte ut en idé på hur man skulle lösa problemet för offerten. Så det ser inte, grejen ser inte ut så här. Det är inte ens i närheten. Utan det här, varje sån bit representerar någonstans liksom alla de färdigheterna man har. Så här kanske är min förmåga att kanske trolla bort en boll, förmågan att vara lite rolig, förmågan att ta kort kanske om man håller på med sånt. Ja, ni hänger med, liksom alla de här bitarna i olika delar så här. Och då skulle man väl kunna säga att själva pusslet ser ut på ett helt annat vis. Det ser ut... Åh! Vad nära det är det? Ja. Så här ser det ut snarare när man börjar projektet. Så. Inte alls som man hade visualiserat det. Så då sitter man där hemma och börjar 10 000 spänn. Okej, 10 000 spänn, nu motsvarar ungefär så här mycket tid. Här kan jag lägga ambitionsnivån. Nu ska jag inte jobba för mycket, utan jag lägger den där, sätter den där. Så, det här blir jättebra. Och sen så tar jag den där och så sätter vi den. Kanske flyttar på den där. Så, nu tror jag att vi har nästan en form av... Oh, nej, kanske inte alls. Jag är jättedåligt. Vi flyttar den dit. Så, kanske så. Så. Okej, nu så har vi fått ihop projektet. 10 000 spänn. Ja, gett. Så, nu är vi. Nu är vi med. Oh. Utan att välta den här. Så. Ni hänger med. Man är jättenöjd. Man är stolt. Man har gjort sitt projekt. Man är där nu. Skicka iväg sitt mejl. Ping, vändande mejl. Jo, det var en grej, säger kunden då. Men bara en liten grej, Alltså budgeten är 10 000 och projektet är väldigt, väldigt tight just nu. Och det är jättefint det du har gjort och vi uppskattar det verkligen väldigt, väldigt mycket. Men det är en liten, alltså det är bara en liten, liten detalj. Det är bara en liten grej. Du behöver bara fixa till det här. Det är bara, alltså du vet, det är inte någon stor grej. Det är bara den lilla grejen som ska fixas till. Typsnittet ska bytas, färgen ska ändras. De har ingen aning om att jag byggt en... Det går inte in där! Alls! Inte det minsta. Man bara, alltså det funkar inte riktigt så. Man kan inte bara stoppa in en bit i någonting som, du vet, det spelar ingen roll, du kan bara göra det. Bara sätta där sen så blir det bra. Det här är ju jag. Jag ser inte ut så här. Jag ser inte så. Inte så. Nej. Det de inte förstår att jag kan inte lämna ifrån mig det här när mitt liv och mitt yrke är samma sak. Det är som att säga, men det är okej, du kan se ut så. Nej, det kan inte. Och så skriver man det där mejlet bara, du kan dra åt helvete din. Och så långt är det, och det är många svordomar och förklara hur korkad den chefen är, att det inte så det fungerar. Så skickar man det till sin kompis och sen så delitar man det mejlet och sen så skriver man mejlet som är så här, ja, naturligtvis, det fixar vi, det är inga problem. Det här har vi, det här ska vi säga, det här kommer inte gå jättebra så. Så ringer man kompisen och man skämtar bort det mejlet så att det inte någonsin kommer ut i cyberspace och sen så går man hem till honom och dricker kaffe. Och man är helt så, va? Hur ska jag? Det här kommer ju aldrig, alltså om jag bara, nej! Och han jobbar inte med det här som jag jobbar med, så han förstår ingenting. Och jag sitter och beklagar mig över detta och beklagar mig över detta och jag är klar. Det var ju 10 000, det var ju beräknat, nu visste jag ju...
Vänta. Ja, om du bara skulle... Man tänker sig att jag bara tar den och så flyttar ut den dit, så det blir inte alls bra heller. Så. Sen tar jag den, och så flyttar jag den dit där kanske. Så tar jag den hit bort så, och så tar jag ner den, och så flyttar jag ut den, och så tar jag ner den där så. Då har vi löst... Jag är ett geni! Men fattar ni, jag fick in biten i pyjamas. Jag löste problemet, kompisen bara... Du fattar inte, det här går inte att göra, jag har gjort det. Och då gör man det digra misstaget. Man mejlar kunden. Jag löste problemet. Jag hoppas det är den kvar alltså. Med vändande e-post så säger han att det var bara en annan grej också förresten. Så budgeten är 10 000, men det är en stor grej. Det är bara en sån, du kan bara sätta den på kvällen. Men för... Ja, visst, det ska levereras imorgon. Okay. Nej, men det får se ut så. Nu får det se ut så. För att nu är det så. Jag levererar så här imorgon. Jag sitter på det här mötet, imorgon levererar det och känner mig som en idiot. Så får jag förklara för alla en lång disclaimer i början av mötet att allt det ser ut så här beror på att han är dum i huvudet. Det är inte mitt fel. Jag har... Och så sitter man där och så går man och lägger sig imorgon här i mötet. Och så vaknar man för man har inte lyckats somna. Nu är bara sätter den här så. Så är det. Det är man nöjd. Det är man väldigt nöjd. Så man tänker nu är allting väldigt bra. Så sitter man på det här mötet och så alla är glada. Alla är väldigt glada. Det här var precis som det skulle vara. Sen så får man fakturera. Då är det ju så att man får fakturera sina 10 000. Det skulle ju passa i den här ramen. Så då ser man till att det gör det. Så att det liksom går inom ramen. Oj! På det där sättet. Ja. Jag hoppas att ni kan säga att det faktiskt satt ihop där och väntat lite grann där. Så där blir det ibland så att det är dåliga. För att man inte fick några 10 000. Sådär. Oj. Ja. Så kan det vara lite grann. Så känner jag, är det någon som känner igen sig? Ja. Ja. Bortsett från kraschen på slutet där, jag hoppas att ni hann med och säger att det händer dig också. Det händer dig också, så det är för att man inte har sovit. Ja, jag menar det, man inte sovit. Så... Det blir så. Men vad är det jag pysslar med för något? Jo, jag trollar och då tänkte jag att man kan inte stå på en scen och snacka en massa om hur det är att fakturera och uppdatera och så vidare om inte man har trollat. Så jag tänkte också att jag skulle trolla lite grann för det. Och då får jag göra det så ska jag göra ett riktigt bra trick om ni vill se det. Och då behöver jag en 500-lapp för att kunna göra det. Ja. Yeah. Eller en 100-lapp går bra också. 50-lapp. 20. Kvitto. En bit papper från toaletten. En som man kan skriva 100 kronor på. Nu börjar folk leta papper från toaletten. Men det står jag lite grann. Någon måste ha en sedel på sig. Snälla någon. Visst finns det någon här. Du sitter där med sedlar och så gör du inget med det bara. Jag ska se hur länge jag kan hålla honom där på scenen. Åh, kolla på du då. Här har vi inte göra en för va? Ja, du sa ju här, du kan ta 50 euro, kan jag ta det? Det är 500 kronor. Nej, det var 50 kronor! Det här hade jag skulle ta 100 lappen. Det var det 5 euro. Jag trodde det var euro. Jag skulle ta 100 igen, det var bättre. Nej! Vet du vad, vi ska göra det lite väl. Men så att vi byter till en 100 lapp för att du får komma, för annars blir det valsång. Gör så här, ta en 100 lapp istället för att jag vill att du ska skriva på den här fina sedeln. Det kan vi inte göra. Vi skriver på en 100 lapp istället. Så jag vill att du sätter en signatur eller en mustasch eller någonting på 100-lappen så att den blir unik. Så att om vi får se den igen, så kommer vi inte känna igen den. Hänger med? Man, det är ett sätt att... Så det är fantastiskt. Är det stort? Du gjorde ingenting. Du gjorde en prick i den. Okej, men jag gör också en mustasch på den här. Så, okej. Okay. Så då är det en prick där i U-et. Och jag gjorde mustaschen. Så, det spelar ändå ingen roll, för att de här pengarna de ska sluta användas i det.
Det är numret jag ska göra. Det är ett otroligt imponerande nummer. Inspirerat av en mycket intressant kvinna som heter Gudrun Schyman. Som för ett gäng år sedan brände 100 000 i Almedalen, kommer ni ihåg det? I 100-lappar. Och det gjorde hon för att visa för folk att kvinnor tjänar mindre pengar än män. Vilket vi ju redan vet. Men det var ändå så, absolut. Och idén var att försöka på något sätt påkalla uppmärksamhet på det. Men det som hon fick uppmärksamheten istället, det var det enkla faktumet att folk blev arga på att hon brände upp pengar. Så istället för att lösa problemet, så det de gjorde, det var att de sa att det borde förbjudas att bränna pengar. Det är det inte. Oj. Men det är svårt, därför att de är impregnerade med asbest. Så vi ska se om detta är en svår sedel att bränna eller inte. Nej, det var en del. Mitt nästa nummer är det som jag faktiskt tänkte jag skulle visa. Det gjorde jag det för tillbaka till 50 år sedan. Jag ska göra nämligen så här, det är så här, det jag håller på med, det är ganska dumt, alltså det är att trolla, och hela idén är att skapa nummer, men att också, tycker jag, behålla historien. Och mitt jobb är ett av världens äldsta yrken, och ett av trolleritricken, vi tittar liksom tillbaka i tiden, så finns det ett trolleritrick som är 500 år gammal, som är ett av mina absoluta favoritnummer. Vad heter du för någonting? Jag heter Irina. Irina. Och när jag gör just mitt 500 år gamla favoritnummer, så har jag alltid hjälp av en fantastisk kvinna. Hon heter Irina, hon sitter där. Hon kommer inte komma upp här på scenen till en stor applåd från den här underbara publiken. Hej. Får släppa den här sidan om det går bra. Är det okej? Det är rolande tid. Vet du vad, vi ska göra ett 500 år gammalt trolleritrick. Och för att göra det så behöver man... Jag vet vad du får stå på den här sidan för att det blir lite avsikt med det så här. Oj, vad väl det är här. Så, kom. För att göra ett 500 år gammalt trolleritrick så behöver man en sådan här. Har du sett en sån någon gång? Ja. Det har du, bra. Det är en tomte, nej, det är en påse. Ja, du kan få kolla om du vill. Så det är en riktig påse, precis. Och, ja. Inuti den som du ser så finns det ett ägg. Oj då. Ja, du missade det. Ja, du kan få kolla på ägget om du vill. Det är ett riktigt ägg. Nej, det är plast. Ja, gjort av plast. Precis. Men det är ett riktigt ägg. Gjort av plast. Själva tricket, 500 år gammalt, heter, gissa Irina, vad heter tricket? Fokus. Nej. Ägget i påsen, alldeles riktigt, ägget i påsen. Man hade inte mer fantasi än så. Ägget i påsen heter ägget i påsen därför att man tar ägget, lägger i påsen. Visar handen tom, visar att ägget är där. Och du får också känna att ägget verkligen är i påsen. Ja. Fantastiskt. Nu kommer själva trolleriet. Man säger så här: Mundus vulticipi, ergo decipiator. Vilket är latin och betyder världen vill bli lurad, så jag lurar. Det ena jag skulle vilja att du tar din hand, stoppar in i påsen. Ta tag i påsen. Vänder ut och in på påsen. Snyggt. Kan du se något ägg? Nej. Kan du se något ägg nu? Nej. Vet du varför? Nej. Där är inget ägg i påsen längre. Det är sant. Ägget har nu blivit osynligt och svävar uppe i luften. Kan du se det? Nej. Nej, det är för att det är osynligt. Det är skämtet är över 500 år gammalt. Även om du kommer lite närmare mig bara, det blir så perfekt. Sen så är det så här att andra delen, då håller man påsen så här, tummarna på utsidan, pekfingrar på insidan, ihop under hakan, le som en tant som jag på buss. Och sen tar man ägget så här, håller ut, kastar, fångar, snurrar, visar handen tom, stoppar ner handen i påsen och så plockar man upp ägget igen. Visst är det intressant? Nu är det så, nu är det en del som tror att jag fuskar. Och att jag inte... Kom, det är inte, jag är inte alls farlig. Lite, men... nej, du kommer inte få komma ner. En del tror att jag fuskar, men kolla här. Men jag lägger ägget där. Du blåser. Ägget försvinner. Aha. Om du blåser igen. Ägget kommer tillbaks! Kom, du ska inte vara så långt borta. En del tror som sagt att det är fusk. Men vi gör det en gång till om du blåser en gång.
kommer ni ihåg vad tricket heter? Ägget i... Ägget i fickan. Ägget i påsen, precis som det är i... Nu blev det fel här, för det är inte ägget i skon, alltså, för det är ju helt fel, utan det är ju ägget... Ägget i skon. Nej, förlåt, det var fel. Nu ska vi göra det en gång till, Lena. Sen ska du få gå ner till din kära man. Är du beredd? Andra gången, denna gången med det som vi inom trolleriet kallar för uppkavlade armar. Eller på engelska, upcablade arms. Jag lär er allt jag kan. Ägget i passen, handen tom. Ägget är där. Och du får också känna att ägget verkligen är i passen. Fantastiskt. Nu kommer själva trolleriet. Man säger mundus vulticipi ergo dissipiator. Vilket är latin och betyder världen vill bli lurad. Så jag lurar den. Nu kommer vi till den delen där du stoppar in handen i påsen. Tar tag i påsen. Vänder ut och in på påsen. Och släpper påsen. Snyggt. Kan du säga någonting? Nej. Inte nu heller? Nej. Varför då? Det finns inte. Precis. Du har lärt dig. Nu ska vi göra så här. Du ska få hålla påsen på det här sättet. Tummarna på utsidan. Pekfingarna på insidan. Ihop med hakan. Le. Som en tant som åker buss. Tummarna på utsidan. Pekfingarna på insidan. Tummarna på, precis, här, titta. Så. Perfekt. Ja, vad snyggt. Mycket, mycket bra. Och sen så tar vi, du gör det jättebra. Det är bra. Och sen gör det så här, att du släpper med din högra hand. Och så tar du ägget. Vart? Ja, där det är. Du får gissa. Jag ser inte. Men, du, där är det. Ta där, det blir rätt. Med den handen, så, ta. Och sen så håller du ut den här handen, så det står så här. Kasta upp ägget i luften. Ja, med den handen. Och så fånga i påsen och så snurra påsen. Aha, det är det. Du var väldigt snabb där, väldigt snabb där. Oh, det är... Oh, yeah. Ja, det gjorde du väldigt bra. Vi gör en till bara, vi tar så här. Och så håller du, och så trycker vi, och så trycker vi. Så ska vi se om vi bara kan få fram ett ägg till, vad det är tänkt. Det var inget ägg, nej, vi svarade inte det, utan det här var... Det var en fot. Om du lyssnar? Mm. Hör du? Och sen så ska vi se här. Jag har en... Vi ska se en ägg. Oj. Precis, om jag lyckas få ut den här ur. Hör du? Det är som någonting inuti. Ja. Det här är ju onekligen mycket märkligt. Vi har så här för bra. Får hålla i den. Och så ska vi se, jag har... Som av en händelse! Ja, jag knäcknöten! Ja, precis. Det här kommer inte vi... Åh, akta fingrarna! Öppna upp. Du, ska vi se, det var där som sedel inte i nöten. Och på den nöten, vet du vad? Och på nöten som eller sedeln som vi lade, då satte du en prick i ut, va? Och jag gjorde en mustafel. Och om vi öppnar nu för öppnuten. Ska vi se här, det är ju olidligt spännande. Ja, det är samma. Där har vi pricken. Och där har vi mustafeln. Där är man här, så bra! Tack så mycket. Och den här då? Såklart. Där har vi den. Varsågod. Är det din sedel?
Det är det precis, nu är det lite förstört. Och med det så hoppas jag att ni tyckte att det var en trevlig start på den här kvällen. Arkadia heter jag, tack så mycket för att ni tittade.